Skepp ohoj alla stekels lovers! Äntligen! Snart är vi uppe vid målet, nämligen 1000 stycken prenumeranter på YouTube. Och jag är väldigt ödmjuk inför det. Jag verkligen uppskattar er som tittar på mina program och följer min kanal. Jag tycker det är helt fantastiskt och inspirerar mig att laga nya, goda program. Det vi kommer att göra nu, nästa lördag, klockan 14.00, den 13 februari, så kommer jag att livesabrera den här Bollinger. En dubbel Magnum Bollinger. Jättevälkomna och knäpp på YouTube så kommer ni vara med om en riktigt härlig livesändning där vi ska sabrera denna. Hur det kommer att gå, jag har ingen aning. Jag hoppas det går bra. Vanliga champagneflaskor har jag sabrerat otaliga, men just en dubbel Magnum, nja, det har jag inte gjort någon gång. Så att vi får se hur det går. Så att, men jag ställer den på kylning så länge. Så vänner, 14.00 på lördag, livesabrering, dubbel Magnum, Bollinger. Välkomna till Villa Capri.